Ju mer förarstödsystem vi får, till exempel ett system där du håller dig i din fil, desto mer måste ju fordon och förare interagera och veta vem det är som kör. Skulle vi inte ha några standarder så skulle det bli kaos, tror jag. Vi skulle inte alls få fram tekniken lika fort som vi skulle få med hjälp av standarder. Ta till exempel ett fordon som ska försöka kommunicera med ett annat fordon. Om då inte den kommunikationen är standardiserad så kommer de ju inte att förstå varandra. Det blir som två människor som pratar olika språk.